Se det innan det händer, live, kan man säga. Thank you.
Han blir så dålig. Jag sa det. Jag går ner. Jag måste hem. Yeah.
och sen så var det ju så mycket folk, de satte ju på sidan. Ja, precis. Det var lite farligt. Ja. Det är bara djur alltså. Det stör inte tekniskt. Det är så kämpigt här. Ja. Det är ju det är ju en dum dag. Nej, det är nog. Nu ska jag ha en svar. Det är dum. Kan du väl vända så att du filmar dig? Vi får se vad du gör. Hej, hej! Thank you.
Passionate Sons med avbandet Creedence Clearwater Revival. Och då är det så att alla ettor har temat reklammusik. Är det någon här som känner igen låten, vilka reklamer kommer det ifrån? Hörde jag Specsavers? Specsavers är helt rätt. Det är helt rätt. Bra jobbat! Stor applåd! Ja, fint! Ja, ska vi kanske introducera oss själva då? Mitt namn är Oskar Niklasson. Jag heter Vilma Bergman. Bergdam! Nej. Hon heter Oskar Niklasson. Och han heter Vilma Bergman. Just det. Oskar, kom hit. Nej. Har vi fel kort? Alltså jag tror du har råkat byta våra kort ifall jag ska vara ärlig. Har du tagit mina kort? Varför skulle jag ta? Det är väl du som har ändrat det? Men jag har ju inte kunnat ändra ifall jag ska vara ärlig. Jag har tagit dina kort. Vad skulle jag ha kunnat göra med dina kort? Oskar, tror du vi får en andra chans? Kanske. Vi fortsätter. Vi fortsätter. Ja. Oskar. Har du ritat katter på mina anteckningar? Katter! Varför skulle jag rita katter på? Skitsamma. Nu tar jag och... Ja, vad heter den här låten? Allt att göra att finns. Handlar den om någon speciell? Nej. Om dig själv? Hon ljuger. Ja, låten är skriven av Mares och ska framföras av... Erik. Jag glömde av namnet. Felicia, Erik, Julia, Elin och Josefin. Ge dem en varm applåd! Ja, det går som det går. Into
främre raden. Eller personen kanske lite längre bak, man vet ju aldrig. Eli? Kan du förklara för mig vad denna låten heter utan att avslöja dess namn? Nej. Försök. Döden. Döden. Djup låt. Okej. Är ni redo liksom? Okej, då tar vi och introducerar. Detta är Lady in Gold av Blues Pills. Den ska framföras av Samuel, Ylva, Alice Abrahamsson, Alice Ansenius, Elin och Oskar. Thank you.
sight. Her wings are color black, there's no turning back. För den här låten, Oskar. Eller hur? Bra jobbat! Tack så mycket! Ja, nästa låt heter då Happy Land. Av Amanda Jensen. Yes. Och jag vill gärna kolla med Julia här. Har du något go to happy place när du mår lite dåligt ibland? Det måste vara PSST såklart. Finns det en anledning varför? Det är så härligt folk här och det är nice. Härligt folk, finns det en viss person du tycker du tänker på? Ja, det är du. Ursäkta! Julia! Ja. Okej, mitt got och happy place är då kylen. Varför då? Eller frysen då. Den är också god, för där finns glass. Där finns glass. Som man kan äta när man är ledsen, så då blir man ju glad. Ja. Och då kommer man till det här happy placeet. Precis. Ja. Ja, ska jag köra vilka som är på scen då? Tycker jag också. Det är... Felicia, Johanna, Johanna, Elin, Moa, Julia. Ge dem en varm applåd! Happy Land.
skulle jag vilja säga. Nästa låt som ska framföras är Root of Magic. Utropstecken. Viktigt. Den har utropstecken efter sitt namn. De två stycken som ska vara här uppe just nu var konferenserade förra året och de heter Erik och Adam. Erik och Adam! Och nu är det så att jag har fått specifikt order att inte ställa frågor till Klara som ska sjunga här. Men det skiter jag i. Hej Klara! Så nu har det så att temat förra året var att Erik och Adam hade det väldigt mysigt. Har du det väldigt mysigt idag? Ja, men Erik är ju mysig så... Men du är också mysig? Ja, du är också mysig tycker jag. Så, tror du jag kan göra någonting för att göra det mysigare ikväll? Ta på dig mjukisbyxor. Det är en bra idé. Det är en väldigt bra idé. Det ska jag mössa. Ska vi försöka lösa det då? Okej, vi kan försöka lösa detta ifall du vill. Känner ni er redo? Ja. Då har vi Erik, Tuva, Klara, Adam, Nicole och Lovisa. Stor applåd! Why you gotta be so rude?
rätt härliga par tjejer. De ska framföra Not With Me av Victoria. Josefin, är du? Vad tycker du om originalartisten? Men jag gillar henne. Varför tycker du om henne? Så enda anledningen till att jag gillar henne är att hon är lik mig. Så du menar att du gillar dig själv för att du är lik henne? Ja. Nej, henne för att hon är lik mig. Okej, okay. Makes sense. Fint. Ja, ska du presentera vilka som ska framföra den då? Kan jag göra. De som ska framföra är Jenny, Elin och Josefin. Så ge dem en varm applåd. Felicia. Felicia. Felicia får inte glömma Felicia. Låten kommer från Toyota Bilar och den heter Locked Out of Heaven av Bruno Mars. Vilma, kan inte du förklara lite vad den här låten handlar om? Okej, okay. Den här låten handlar då om att personen som sjunger äntligen har hittat den här perfekta partnern. Då, ja. Något mer? Ja, det handlar ju om något annat också. Vadå? Något annat. Oskar, jag kan inte ta det här. Inte. Okej, vilket då så här. Tänk er
fantastiskt fin fredagskväll. Ni har fått i er lite vin kanske? Och ni lägger er i sängen och kramas väldigt länge. Kramas väldigt länge? Kramas väldigt, väldigt, väldigt länge. Varför skulle man göra det? Oskar? Vill man? Ifall du lägger din säng och kramas med någon väldigt länge. Ja. På en fredagskväll. Oh! Tack! Ge en varm applåd till Nicky, Alexandra, Kyra, Vilma, Alfred och Simon. Oh,
Royal Blood av Little Monster. Tvärtom. Ah, låten heter Little Monster och är gjord av Royal Blood. Ja, och jag vill gärna kolla här med trummisen som har satt sig här uppe. Anton. Ja, ge honom en applåd. Klart han ska ha en applåd, för han är med i så himla många låtar som trummis här. Och det är väldigt många låtar som du är med jämfört med de andra som spelar trummor. Och bara undrar liksom, vem tror du att du är? Jag är fan bäst. Du är fan. Därför känner jag en applåd. Ge en varm, ännu en varm applåd, en extra till Anton då. Det är Anton, Josefin, Nicole och Melos. You know.
Okej, då tar vi någon annan. Då tar vi någon annan, Eli. Har du något sådär lite coolt partytrick här? Alltså jag har ju lärt mig en sak på estet som... Alltså, ja. Vi behöver inte lära några, lämna några namn. Nej. Men man gör så här. Jag kör en applåd! Okej, nästa låt heter då New England och den är gjord utav Billy Broke. Då ge en stor applåd till Felicia, Johanna Tarmark, Johanna Patriksson, Elin, Moa och Julia! Scenen innan på genrepet. Det är därför jag ändrar lite vad jag sa innan, för du måste verkligen se detta. Okej, så om du kommer fram här, kommer fram så du kan, och så tittar du typ där uppe. Och så gör vi så här, jag kan hålla gitarren. Och det du behöver göra är att liksom bara lyfta upp armarna så mycket som möjligt. Bara lyfta upp armarna. Och så bara öppna ögonen så mycket som möjligt så att du verkligen ser vad det som händer där. Och det, när man står så här på den här scenen, så ser man helt dum i huvudet ut. Tack Felix för det då.
Den här låten heter Buried Alive och är gjord av Avenged Sevenfold. Då ger jag en varm applåd till Felix, Alfred, Josefin, Julia, Marcus och Ville. Thank you.
tänker jag själv då. Det var riktigt bra. Jag kommer inte ihåg vad vi ska säga nu, Oskar. Så jag tänker att jag tar och kollar här i vårt fina lilla manus. Som vi har jobbat på jättelänge. Ja, jättelänge. Alltså jättelänge. Inte alls igår kväll via Skype. Nej, jag skojar bara. Vi använder MSN. Ja, och för er alla som inte vet vad MSN är, fråga den lite äldre bredvid. Kommer lösa sig. Den här låten heter Bless the Broken Robe och är av Rascal Flatts. Så ge en varm applåd till Elin, Adrian och Felicia. Nämna två saker du brukar göra på sommaren.
Sova, bada. Det låter väldigt bra. Väldigt bra. Jag brukar bara sova dock. Och jag brukar äta glass. Ifrån min frys. Ja. Som du nämnde innan. Ja, som jag nämnde innan. Fint. Okej, men den här utmaningen tyckte jag passade bra eftersom låten heter Don't Stop och bandet heter 5 Seconds of Summer. Och det kan vi alla relatera till eftersom att det är så lång den svenska sommaren är. Definitivt! Ge en varm applåd till Felicia, Julia, Moa, Jenny, Josefin, Alice, Amsenius och Adrian. Lycka till! Så jag tycker att vi tar en paus så att du kan få chansen att kissa och jag får chansen att äta upp en chokladboll. Så de som vill trycka i sig lite bakelser får gärna göra det och de som vill trycka ur sig de bakelserna kan också göra det. Och köp en massa för Matti behöver pengarna. 20 minuter.